Snöleoparden är utrotningshotad. Bland annat för sin vackra pälsskull. Idag finns det bara några tusen snöleoparder kvar i det vilda. På Nordens Ark arbetar vi för att rädda hotade djur. Vi har ett 80-tal arter och raser. Kom gärna och prata med mig eller någon av mina kollegor när ni besöker oss. Djuren behöver din hjälp. Sätt in din gåva på Nordens Arks 90-konto, bankgiro 900-1967. Med din hjälp har djuren en framtid.